Transformers Classics Universe. Ja, Classics är det. Acid Storm. Ja, Acid Storm bygger på samma mold som Starscream och Thundercracker och allt vad de nu heter i Classics line. Enda som skiljer dem åt är hans färg. Han är militärfärgad, grön med militärmönster om man säger som så. Inte så mycket att säga om han, mer än sådär. Transformationen har jag sett förut, så jag tänker inte hålla på allt för länge. Jag tänker göra en snabb review om den här. Följer landningsställen, så. Viker ut benen. Och viker in vingarna här. Samma på den här. Viker ut fötterna. Så, vi vrider runt vingarna bak. Som sagt där. Vi tar och fäller fram hela kroppen och fäller ut armarna på honom. Kan passa på att lossa här. Börja runt och pressa ner. Så, när vi kommer så långt. Tar den här biten och så drar vi den bara bakåt. Så där. Tar ut händerna på honom. Om vi till slut kommer ut någon gång. Så. Lite smått draga. Och samma sak här. Om de vill komma ut. Så, får inte glömma så här igen också. Ja, vi tar kanonerna och sätter dit dem på armarna. Här. Och så. Så där. Där har ni Acid Storm. Som sagt, inte så mycket speciellt att tillägga om honom eftersom han är i precis samma, alltså han är precis samma mold bara som Starscream och de andra, bara att han är en repaint. Så att ja, inte så mycket mer än det att säga om honom. Faktiskt. Så Transformers Classics Acid Storm.